Är det ledigt här? Tack. Ursäkta, skulle du bara kunna kolla, jag ska på toa snabbt. Tack så mycket. Ursäkta, skulle du bara kunna hålla koll på min mänska på toa bara? Tack. Jag är hemlös bara. Jag är jättehungrig. Ja, fast han är på toaletten. Han bad mig vakta hans mat. Jag var väldigt, väldigt hungrig. Kan jag ta den? Kan du bara säga att jag snodde den eller något? Jag står inte ut längre. Ja, men det är tyvärr. Nej, jag tar den. Nej. Han kommer till. Säg bara att jag tog den och gick. Nej. Säg bara att jag sprang bara. Nej, det får testa. Jag måste ha den här maten. Nej. Säg bara att jag slår på. Jag svälter. Hej. Ge mig dina skiten. Vad är du talking about? Hey! You trained with me. I'm just hungry, man. Don't fuck with me, man. I'm just hungry. I told you, don't fuck with me. Please, you heard what I say. I'm just harmless. Elbow. Throw the tongue. How do you do the other? I'm just hungry. Get the fuck out of here. I'm just hungry. Get the fuck out of here. Okay, I'm sorry. I told you, get the fuck out of here. I'm sorry. Varför visste du kunna skänka en krona så jag kan köpa mat? Snälla, jag ber dig. Nej. Vi har sagt till dig vad som gäller. Jag visste att det var... Nu tänker jag nämligen kräva så att det var. Det kan du dock inte göra. Nu tror jag på mig. Ni kan inte ta den här. Enligt lag så kan ni inte hålla den här. Ursäkta. Det är en killes mat, han är inte fiskig i toaletten. Jag är bara jävligt hungrig. Men det är inte din mat. Jag är så jävla hungrig bara. Det här, varsågod, jag tar en kylskåra. Det där kan du inte ta. Det är upptaget. Ja. Han är bara på toa alltså. Jag är bara så jävla hungrig. Ja, men det... Men vill du ha en kylskåra? Kan jag få en? Nej. Kan jag göra det? Nej, ta. På riktigt? Kom. Kom. Vadå? Kaffe och Big Mac. Kan du... Ja, absolut. Du kan behålla den där också. Tack så mycket. Hur mår du? Jag är bra. Eller det är kallt som fan. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Är det någons? Nej. Jag är så jävla hungrig bara. Jag är inte hemlös egentligen. Va? Jag är inte hemlös egentligen. Det var min kompis som var. Vi filmade sociala experiment. Det är på riktigt. Alltså fan vad schysst. Det där var helt... Tack. På riktigt. Tack så mycket att du gav mig det här. Det är sociala experiment som du filmar. Tack. Jag är inte hemlös. Det här är min kompis. Det var jättefint du gjorde så. Vi har testat sjukt många reaktioner och det är ingen som gör det. Är det inte? Alltså, ja, nej, ingen. Jag tänkte också att jag har min cash, ska jag gå fram och köpa en Big Mac? Jag tycker det var fult att jag gav dig pengar, du kunde ha köpt. Nej, alltså det var jättesnällt på riktigt. Tack så mycket. Alltså, man ska ju ställa upp. Alltså. Man ska göra det. Någon mår dåligt, någon som inte har mat, man ska ju erbjuda. Jag är självklart. Det är helt rätt. Hjälpa våra medmänniskor.